så ska vi ha Nele Schmidt här från Uppsala universitet. Du forskar ju på ett spännande projekt om att få tillbaka torsk i Östersjön. Så att, och Nele är egentligen inte svenskspråkig, ska jag säga. Men hon har övat in detta på svenska. Så att jag tror att det här kommer gå bra. Eller jag är säker på det. Kom, kom. Varsågod. Tack. Här är din flicka. Okej. Så ja, vi pratar lite om torsk. Annan talare har pratat att Östersjön är en speciell livsmiljö med varierad salthalt från plats till plats och näringsämnen som kommer in från land övergöder vattnet och leder till syrefattiga bottnar. Och jag vill prata lite mer om hur det påverkar många vattenlevande organismer, till exempel torsk. Så de lockar i vatten med högre salthalt i de djupa bassängerna, Gotlandsbassängen, du ser här, Gdansbassängen och Bornholmbassängen. Och idag de är utmattade på syre. Endast Bornholmsbassängen tros vara en läckplats för torsk i östra Östersjön idag. Eftersom det är helt enkelt inte syre kvar i det djupa salta vattnet i de andra bassängerna. Men en minskning av rekrytering har lett till en drastisk minskning av torsk i Östersjön. Men vi har också en lång historia av överfiske och misslyckad förvaltningen. Runt 80-talet var torskbeståndet på sin höjdpunkt och individerna var stora och friska. Men snabbt ökade fisketryck, vilket ledde till en brandnedgång i beståndet. Idag är torsken mindre och i dålig skick. Detta leder oss till frågan, hur kan vi hjälpa Östersjötorskbeståndet att inte dö ut? En vanlig metod för att förbättra kollapsande populationer är att artificiellt producera yngel eller larver och släppa dem ut i naturen. Denna procedur kallas restocking. Och vi vill veta om det är en lämplig alternativ för Östersjötorsken. Så jag arbetar med RICOT, ett projekt genomfört av Uppsala universitet och Baltic Waters. Och här ser du projekts webbplats. Projektet RICOT genomförs på forskningsstationen A på Gotland, mitt i Östersjön. Och torsk från Östersjöns östra bestånd fångas in för att sedan reproducera sig genom naturlig läck. Målet med projektet är att genomföra försök med utsättningar av 4-6 dagar gamla larver på några platser utmed ostkusten där vi undersöker om larvernas överlever och klarar att etablera sig. Om försöken blir framgångsrika finns möjlighet för att bevara och skydda det unika östra beståndet. På sikt är förhoppningen att förutsättningar för torsken i Östersjön ska förbättras och att den naturliga rekryteringen av torsk återigen ska öka. Och här kan du se forskningsstationen med vattensystem, akvarier och laboratorier. Men jag vill inte gå in på fler detaljer här. Men du kan också se det på projektsplats om du vill. Många aspekter behöver undersökas för att möjliggöra att dessa ansträngningar blir framgångsrika. Bland dem att optimera uppfödningsförhållandena för utsättningen av larver och producera avkom av hög kvalitet i stora antal. En av de aspekter jag arbetar med är hur man akklimatiserar fisklarver som har odlats i laboratorium till Östersjöns miljö när det inte är salthalten. I laboratoriet har vi en salthalt på 17 PSU eller per mil, vilket är idealisk för ägg- och embryoutveckling. Dock har Östersjön endast cirka 7 PSU eller per mil, som de utsläppta larverna måste kunna överleva i. Därför har vi testat gradvisa och plötsliga förändringar i salthalten under olika utvecklingsstadier för att hitta den bästa fasen där den optimala effekten, det vill säga läcksdödlighet, av akklimatisering till låg salthalt kan uppnås. Och en annan aspekt av vår forskning handlar om effekten av föräldrarnas storlek på reproduktionsresultatet. Och för dessa testade vi tre olika storleksklasser av fisk under en läcksäsong
från april till augusti. Och undersökte mängden producerade ägg samt kvaliteten på äggen. Detta inkluderar storlek, deformationer och daglig dödlighet. Vi studerar också larvernas och dess kläckning, storlek och utveckling. Men vi behöver också veta hur miljön vi utsläpper påverkar larvernas och deras överlevnadschanser. Här visar de testade utsläppsplatserna. Så vi har Tvären nära Nyköping, Bergensfjärden nära Stockholm och Kappelshamnsviken. På Gotland nära uppfödningsanläggningen. Och på alla dessa platser testade vi miljöfaktorer som vertikala salthalt, temperatur och syreprofiler. Och vi har också tittat på biotiska faktorer som närvaron av torsk innan utsättningen, potentiella rovdjur och potentiella konkurrenssituationer med till exempel storspik. Dessutom analyserar vi plankton för att undersöka om torsklarverna har rätt typ av föda och tillräckligt med tillgänglig föda. En annan inriktning av vår forskning är att hitta lämpliga metoder för att märka torsklarver för senare identifiering. Det är lite svårt eftersom det är ganska små. Och vi vill släppa ut endast 4-60 dagar gamla som är bara 4-5 millimeter stora. Så en yttre märkning eller inre chip som vi använder för husdjur är inte ett alternativ. Så det jag istället undersöker är olika metoder att märka larvernas otolita. Det är en kalciumkarbonatstruktur bakom larvernas ögon. Och här ser ni en larva, 4 dagar gammal och i rött i huvudet är otolita. Där. Så om vi zoomar in lite mer kan vi se otoliterna lite tydligare i rosa. Så det är ganska små, men det växer med fisken under hela dess liv. Precis som med ett träd bildas nya lager ovanpå de redan befintliga. Så en märkning kommer att finnas i dem för alltid och möjliggöra att vi kan igen de utsläppta fiskarna senare när de har etablerat sig. Då kan vi följa upp och se om den utsättningsmetoden har varit framgångsrik. Så jag ska slutligen sammanfatta vad detta projekt handlar om. Så RECOT undersöker om utsättningar av småtorskar kan vara en effektiv metod för att fylla på det minskade torskbeståndet i Östra Östersjön för att förhindra att det kollapsar. För detta forskar vi på flera olika aspekter, till exempel optimering av avel eller märkning av fisklarver för senare identifiering. Så tack för att ni lyssnade. Tack så mycket. Ja. Helt fantastiskt. Alltså vilken svenska. Jag tänker så här. Ni sätter ut dem väldigt små. Verkar lite jobbigt. Kan man tänka sig sätta ut dem så större eller varför? Yeah, I think I'm going to have to switch for English for that one. I'm sorry. So yes, we have actually thought about that. But there is actually plenty of reasons. One, over 60% of the costs of breeding and growing fish is the food. Okay, let me translate. Ja, det har vi redan undersökt, men den huvudsakliga kostnaden för att föda upp dem handlar om uppfödningsbiten. Ja, ja. Ja, och maten, precis. Fodret, tack. So that's one reason, but maybe more importantly, the longer we keep them in captivity, the more they get used to the breeding conditions and can't really find food outside by themselves. Okej, och det ändå viktigare skälet är att ju längre vi håller dem i fångenskap, desto sämre blir de på att leta upp föda på naturlig väg. Sina riktiga egenskaper. Ja. En kort fråga till. Kan man, vi hade ju höga torskfångster på 80- och 90-tal. Mm-hmm. Och jag tror att hos många så tror vi att vi ska tillbaks till de nivåerna. Är det rimligt? No. Nej. Så det var ett specialtillstånd. Yes, that was not the normal baseline of how the cod population in the Baltic looks like. There was
yeah, there was a rather big population, but there was plenty of ecosystem factors coming in as well. So that's not what we want to go back to, and also, yeah, not what we're trying. Okay, så kort översättning att det där var ett specialtillstånd beroende på många omvärldsfaktorer, bland annat övergödning. Så vi kan inte förvänta oss de nivåerna på torsk längre. Ja, tack. Stort tack, Nele.